Là, c'est 4. Là, c'est Bulla. Là, c'est Kilsa. Ça, France Kilsa. Il Kilsa. Devil Scott. Eller Devil Cat är ett svenskt bakverk av vetebröd som är starkt förknippad med Lucia-helgen. Lussekatten är en vetebulle som ofta är gulfärgad av saffran men kan också göras utan saffran. Enligt tolkning var det i Tyskland på 1600-talet som seden med lussekatt kom till. Enligt sägnen gav djävulen i kattens skepnad barnstryk. Medan Jesus i form av ett barn delade ut bullar till snälla barn. För att hålla den ljusskygge djävulen borta färgades lussebullar med den gula saffranskryddan. God jul! God jul!